Fors kyrka uppfördes under medeltiden och omtalas för första gången i skriftliga källor 1338 men under det nordiska sjuårskriget 1563 70 plundrades och brändes kyrkan av danskarna. Byggnaden har genomgått flera ombyggnader och restaureringar men med största sannolikhet finns medeltida murverk bevarat i kyrkans väggar, men oklart i vilken omfattning. Sannolikt är partiet mellan norra och södra långhusväggarna östligaste fönster sparat. Vissa uppgifter tyder på att även murverket i den östra korväggen kan vara medeltida. En stor ombyggnad genomfördes 1709 då ett tresidigt kor byggdes. Ett nytt tak tillkom och fönstren förstorades. Arbetet skedde på initiativ av kyrkoherde Joakim Kreitlov som också stod bakom ombyggnaden av ett flertal andra kyrkor i trakten. Biskopen förespråkade vid en visitation 1895 att man skulle bygga till två korsarmar, så att en korskyrk uppstod. Kyrkorådet valde att tillfråga arkitekt Adrian Chrispien Pettersson som lämnade två förslag. En fullständig nybyggnad, liknande den i Lysekil, alternativt en tvärskeppstillbyggnad. Båda förslagen underkändes emellertid och Pettersson fick istället i uppdrag att rita en tillbyggnad på Västgaven. Denna förkastades först av Överintendentsämbetet men blev till sist godtagen av domkapitlet i Göteborg och kunde så invigas 1901. Församlingen var emellertid aldrig riktigt nöjd och tillbyggnaden revs i början av 1950-talet och kyrkan fick sitt nuvarande utseende. Detta i samband med arkitekt Axel Forséns omfattande restaurering med intentionen att återskapa kyrkans 1700-talskaraktär. Efter att Petterssons tillbyggnad hade rivits förlängdes långhuset åt väster. Kyrkan fick då också ett nytt högre torn. Lillklockan heter Karin och är med största sannolikhet från senare hälften av 1300-talet. Den har en text på latin som i översättning har tolkats som ”Låt oss komma till döden”. Klockan göts ju då digedöden härjade som värst. Storklockan är från 1914. I samband med restaureringen på 1950-talet återställdes barockinteriören och de apostlamålningar som på 1700-talet tidigare suttit på läktarbröstet och som togs bort vid Petterssons renovering sattes åter upp på barriären. Dessa är målade av Ditlof Ross, som även 1746 utförde takmålningarna. Motiven utgörs huvudsakligen av moln och änglar mot blå himmel. Den målning föreställande helvetet som vi ser över läktaren flyttades bakåt tillsammans med att kyrkan byggdes om och det mittesta partiet kompletterades då med målerier utförda av konservator Olle Hellström. Dittla har även målat de båda andra kyrkorna, Rommele och Upphärats kyrka i pastoratet. Dopfunten i vit kalksten som är tillverkad någon gång under 1200-talet är det äldsta inventariet. Runt kuppan står det översatt från latin ”Genom din mun, Kristus, vare denna sten välsignad. Alexander gjorde mig.” De flesta av det stora antal medeltida dopfuntar som fortfarande finns i Sverige och Danmark är anonyma och endast ett fåtal har stenmästarens signatur. Mäster Alexander har signerat två dopfuntar. Förutom denna i Fors kyrka finns den andra i Tikhöp i Danmark. Messingsfatet till funten är från 1709. 1994 konserverades bland annat ett antal medeltida träskulpturer. Dessa placerades i ett nybyggt skåp på norra långhusväggen och en madonnafigur sattes in i en egen ram nära dopfunten vid södra korväggen. Altaruppsatsen i barockstil är från första hälften av 1700-talet och tillskrivs Johan Mentz Schäffer, som även utfört altaruppsatsen i grannkyrkan i Upphärad. Predikstolen, också i barockstil, är snidad 1734 av Mikael Schmidt. 1990 flyttades den från södra till norra korvägen. På korgens sidor sitter elefanter som återger händelser ur Jesus sista dagar. Under eleferna sitter rektangulära tavlor där olika bibelord är skrivna och inskriptioner finns även strax under korgens överliggare. Begravningsskölden som sitter på södra väggen är ett huvudbaner som tillhör till löjtnant Hans Henrik von Schmederfeld på Lundens gård. Hans dotter Johanna Maria von Schmedenfeld gifte sig senare med kyrkoherden Jonas Rodin i Solberga i Bohuslän och deras släktavla berättar om ovanliga talanger. Karl Max Alexis Rodin som föddes 1848 i Köpenhamn blev trolleriprofessor med hela Europa som arbetsfält. En annan av ättlingarna var Karl Max Alexander Rodin som föddes 1871 i Bergen, Norge. Mest känd blev denne under artistnamnet Brazil Jack, vars cirkus finns kvar än idag. Ljusbäraren i form av ett skepp i smittjärn är från 2004, tillverkad av konstsmeden Jan-Erik Brask efter en idé av dåvarande kyrkoherden Göran Holander. Kristusfiguren i gips i mellersta fönstret mot norr är tillverkad i Göteborg 1909. Kyrkans första orgel var byggd 1899 av Johannes Magnusson. Den byttes 1954 ut mot en ny orgel byggd av Hammarbergs Orgelbyggeri AB som dock innehåller en del pipmaterial från Magnussons verk. Den delvis ljudande fasaden som är placerad på läktaren i väster är ritad av arkitekt Axel Forsén.